Hej och välkomna till en ny YouTube-video med mig, Fredrik Stenbrock. Idag så ska vi testa att baka en kladdkaka på O'boy. Jag tänkte testa först, så tänkte jag att baka en vanlig kladdkaka. Men sedan så upptäckte jag att jag hade ingen större saker, jag hade ingen kakao och allt bara... Så nu ska vi testa att baka en kladdkaka på O'boy och det enda du behöver är 4 ingredienser. Det första du behöver i alla fall är att du behöver 150 gram smör. Det här är 200, så måste vi kutta det lite sen. Du behöver även 4 deciliter O'boy. Du behöver 3 ägg, så liksom de här är frigående. Och sen även 1 deciliter mjöl. Och sedan så behöver du det du behöver till topping. Du kanske vill ha florsocker, du kanske vill ha marshmallows, grädde. Vad vill du ha? Du får välja precis vad du vill. Och sedan, eftersom att jag är väldigt stor kokos, så här så ska jag även testa lite kokos i den. För att liksom, vad kan bli dåligt utan kokos? Ingenting, allting blir löst, så jag blir bättre med kokos. Och steg nummer 1 är att du ska sätta ugnen på 180 grader. Så att du ska 150, 60, 70, 80 där borta, och sen på under- och övervärme för att få en jämn och fin smet. Det är dock jag gjorde misstag en gång när jag var yngre och skulle baka kladdkaka där och ha varmluft på. Don't do that, kids. It's never gonna be good. Och då måste vi först få fram 150 gram smör. Det som är så bra, det finns en avverkare, så blir 50, 100, 150. Och här gör vi en liten kutt. Och sedan så sätter vi på spisplattan, lägger i smöret och låter det smälta. Det är dock vill inte att smör ska brännas. Ha inte för hög värme på, utan kör typ 3-4. Och medan vi låter den här smälta, så tänkte jag att vi ska smöra och bröda formen. Och smöra en form är inte så svårt, utan du tar lite smör och papper. Du behöver inte ta papper om du inte vill, men jag tycker det är lite äckligt att bli för fettig om händerna. Och då när jag fått smör på hela formen, så ser det väldigt flottig och sådär nasty ut, så är det dags att egentligen ströbröda den med receptet till O'boyaren. Så det är det vi ska göra. För jag känner ju så här, så länge man följer receptet så kommer nog allting bli jättebra och jättenice. Men jag blir lite nervös, för jag har ju aldrig gjort detta innan. Men jag känner, vad kan gå fel? Jag har gjort kladdkaka många gånger, men det blir lite så här intressant. Och när det står att man ska O'boya formen, så jag antar att man tar lite O'boy och sen... Och när formet ser ut på någonting vis så här, så antar jag att det ska vara klart. Liksom det, den är obojad istället för ströbrödad. Och nu ser vi att smöret har nästan smält helt. Det har dock inte 100% smält helt. Men sen när det har smält, så ska vi låta det svalna innan vi gör någonting mer. Vi ska bara låta den här lilla klumpedumpen smälta. Så, då har det blivit en jämn och fin sörja av smält smör. Då antar jag att jag bara ska ställa den undan. Och jag antar att man typ låter det bli fingervarmt eller svaldare. Så liksom, okej, det är fortfarande för varmt. Ah. Och nu när smöret har svalnat, så ska vi hälla i 4 deciliter ut av O'boy. Och sedan röra om det. Men jag känner att vi börjar med 2. Och sedan rör lite om så här. Ah. Det ser ni redan nu, så blev vi på direkt och vart det bara boom! Mörk. Och därefter ska vi ta 3 stycken ägg. Så det är ju bara att boom! Och sen se till att det inte kommer några äggskal i. Alltså jag antar man ska ha några äggskal i, men liksom det behöver inte säga att skriva. För liksom, vem vill ha ett äggskal i sin smet? Liksom bara komma där och bara... Nej, ingen vill ha det alls. Viva. Och sedan så ska man i med 1 deciliter vetemjöl. Och liksom, oj nu råkar det komma lite över. Men liksom, så. 1 deciliter, och sedan ska du veva om detta igen. Och bara veva. Sedan i med kokosen, för jag känner att kokos kan man alltid hälla i och aldrig få för mycket av. Och då när vi hällt i kokosen, så ska vi hälla i en springform. Och då är det bara att hälla smeten i så här. Och nu så ska du sätta in den här i ugnen, cirka i mitten av den. Och den ska vara in i cirka 13-15 minuter. Men det kan vara bra i fall att veta det, för att kanterna sen du ska känna på den, de ska bli lite hårda och mitten ska vara lite dallrig. Och den kommer att efterbakas lite, vilket betyder att när du har tagit ut den sen, så kommer den fortfarande vara varm och fortfarande bakas och bli stel. Stelare. Och när man väntar får man slicka skål. Och för att se till att den verkligen fått rätt temperatur och för att se till att den har fått rätt konsistens, så tar du det där potatissticket, tror jag det heter. Och sedan så... Nej, den här är inte alls klar. För 5 öre den var mjukare, så det var fortfarande en smet. När kakan då nått önskat resultat, så tar du ut den. Okej, vänta. Så vi förbereder så. Och senast är det bara att låta den stå sådär på lite liggunderlag, så att den inte bränner bort själva, vad nu det här heter. Ja, jag vet inte.
Men, och så är det bara att låta det svalna. För det jag tyckte var väldigt fint om man använde min form. Det låter vart, kolla det finns väl ditt hjärta nu. Jag vet inte om ni ser det så mycket, vi inte välta för mycket om det skulle rasa. Men ett hjärta i alla fall, så nu tänker jag att vi ska provsmaka den här. Sen så kommer vi avnjuta lite senare ikväll med massor med grädde och sånt till. Men just nu i alla fall så ska vi bara avnjuta och se hur det smakar. Sen vet jag inte riktigt mycket ni ser nu, men den är, alltså den kunde vara kladdigare, men liksom jag känner inte ha för kladd utan liksom kokosen bara, Det här tyckte jag var fett gott. 9 av 10. 9 av 10 är detta, men det var allting för idag. Hoppas ni gillade videon, så hörs och syns i nästa. Puss och kram.